Filmen börjar med texten Restart, snabb återstart vid produktionsstopp. Filmen utspelar sig på Husqvarna AB i Brastadsfabriken, där vi ser en översiktsbild inifrån fabriken. Vi hör Katarina Adamsson, operatör på Husqvarna AB i Brastadsfabriken. När det blir stopp i maskinen, då går jag till våran display som vi har till monteringscellen. Och där står det ett larm då, vad det är för fel. De flesta felen kan vi ju lösa själva. Sen kan det vara andra, det kan vara kabelbrott, det kan vara mekaniska fel. Det kan vara sensorer som har lagt av och behöver bytas. Och då ringer jag våran support. Vi hör Fredrik Widefell, underhållschef på Husqvarna AB i Brastadsfabriken. När det kommer till felsökningsarbetet vid driftstopp så jobbar vi ihop med operatören. De är ju bekanta med processen och bearbetningen medan vi är mer bekanta med mekaniken och elektroniken i maskinerna. Vi hör Jörgen Jensson, underhållstekniker på Husqvarna AB i Brastadsfabriken. Det är svårare med digitalt stöd på en äldre maskin. Där är kompetensen och samarbetet mellan operatören och underhållstekniken viktigare. För operatören kan ju sin maskin och känner, hör, luktar vad det kan vara för fel på den. Vi hör Monica Hattinger, lektor på Högskolan Väst, som även hon befinner sig i Husqvarna ABs fabrik i Brastad. Det här företaget deltar i ett forskningsprojekt där vi gör fördjupade studier av oplanerade produktionsstopp och hur det påverkar operatörer och underhållspersonal. Då studerar vi både uppkomna maskinfel och manuellt handhavande. Det handlar om felsökningsmetoder, olika typer av digitala och automatiserade system. Hur man kan använda underhållssystem för att rapportera fel. Vi tittar också på möjliga lösningar för att träna en operatör inför att återstarta en maskin. Det kan man göra idag med hjälp av augmented reality, alltså med AR-glasögon. Vi hör Fredrik Wildefell, underhållschef på Husqvarna AB i Brastadsfabriken igen. Fördelen med att samarbeta med forskare i den här frågan blir ju att man får ta del av andra perspektiv och erfarenheter från andra branscher. Få en bredare syn på gemensamma problem och ny teknik. Vi hör Jörgen Jensson, underhållstekniker på Husqvarna AB i Brastadsfabriken igen. Vi har ju nyare maskiner med bättre digitalt stöd idag med HMI där man kan felsöka och se på layouten på maskinen var felet kan uppkomma. Men ett digitalt stöd kommer vara avgörande i framtiden för att hålla nere driftstopp och annat. Det är jag helt säker på. Forskningsprojektet Restart genomförs i samverkan med Husqvarna Group, GKN Aerospace, Sansera och Mainmaster. Mer om Restart hittar du på www.hv.se/restart2. Vi ser Högskolan Västs logotyp tona in och ut.